い。Jag fick inte med det där. Jo, jag fick det. Håll knappen intryckt i 10 sekunder. Den låter inte högt. Nödsamtal. Håll knappen intryckt i 10 sekunder. Bryt säkerheten här. Nu, dra det där uppe. Just det, nu hade någon classic lämpation nästan. Kan öppna grinden när jag saktar in. Jag ska göra så här. Jag köpte det här uppe. Så kontakten är lossna. Men det här är ju inte som de på söder. En gång räcker. Samma sak för mig. Jag får rita till det sen.